Maya. Kläckte die äggkläckare. Igår. Föddes igår. Under ett. Oj vad söt den är. Nu ska vi visa henne, eller honom, vad det nu är. Visa kycklingen för våra hundar. Ska vi se hur det går. Hej hej. Han pussas lite bara. Ja, ja. Heidi, försiktig. Heidi, försiktig. Försiktig. Visa Milo också. Vänta. Sigrid vill se först. Sigrid får se. Titta Milo, titta. Pippi valpis. Pippi fågelvalp. Titta på Milo. Duktig pojke Milo. Han lägger bara så vi. Försiktig. Försiktig. Inte buffa. Ja. Ja. Det ser man kan. Ja.